Halloj, halloj. God morgon till denna jättevackra, soliga lördag förmiddag blir det för mig eller för oss här på landet. Som vanligt så har man ju, har jag då varit vaken ganska länge. Och funderat lite grann på världsliga ting. Och då blir det då så en liten walk and talk. En kort walk and talk. Och det jag undrar över, det är om du någon gång har känt att du räcker inte till. Dygnet har 24 timmar för alla oss människor som vandrar här på jorden. Så det är 24 timmar vi har på oss. Då ska vi hinna få vila och sömn. Så att vi orkar då det de måsten, eller måsten, det vi bör göra på dagen. Eller det vi har tänkt oss att vi ska göra på dagen. Så då behöver vi då få sömn och vila. Och vi människor då behöver kanske sova ungefär 8-9 timmar, och det är ju egentligen bara en riktlinje. Det är ju inte så att man måste sova 8-9 timmar. Jag personligen kanske bara behöver 5-6 timmar. Så oavsett om du har fysiska besvär, du har värk, du har problem med din kropp på något sätt, eller kan vara något annat, psykiskt, tankar som flyger och far, så behöver vi ju alla vila, och vi har olika behov. Så en del är utvilade efter en kortare sömn på några timmar. Och det jag tänkte prata om då, det är ju det här att räcka till. Jag har egna erfarenheter av det. Man vill väldigt, väldigt mycket. Man har svårt att inse sina begränsningar. Så vilka begränsningar har du? Och hur gör du för att reglera det du vill göra eller bör göra? Så jag är nyfiken på hur du får ditt dygn att räcka till, eller din dag att räcka till. Om man kliver upp tidigt på morgonen och det var det. Katten. Ja, men gud, jag får be om ursäkt. Det här är ju spontant. Det är ju meningen att jag vill bara finnas lite som sällskap för er där ute. Så tanken med mina walk and talks är att jag ska finnas som lite sällskap. Att jag ska kanske få att fundera på någonting annat. Att hjärnan då vilar ifrån besvär och tråkigheter, och att ni kanske funderar lite på någonting som ni inte brukar fundera på. Och då blir det nästan lite grann som en slags meditation, kan man säga. Man fokuserar på någonting annat än det man ältar och grubblar på. Och just nu så undrar jag då hur du får din dag att räcka till. Jag kan bara säga hur jag själv är. Jag tänker på massor med olika saker som jag vill göra och som jag bör göra. Ibland så har jag då kanske lite städskulder som jag har lämnat till mig själv. Jag har kanske lämnat kvar lite disk, eller jag har lämnat kvar tvätt, eller jag kanske har jättemycket tvätt, ett stort berg med tvätt. Och så måste man kanske till jobbet, man måste ta hand om sina barn, man ska laga mat, man skulle behöva träffa de där vännerna, väninnan eller vännen. Och det här är ju inte riktat bara till kvinnor, utan bara för att jag är kvinna så får ju ni män självklart känna att jag är en vän
till er också. Och även ungdomar. Så även ungdomar är välkomna att skriva hur du får din dag att räcka till. Ungdomar har kanske lite mer energi, lite mer ork, lite mer fysisk kapacitet. Och det är också lite olika. Det beror lite på hur hjärnan fungerar och hur man tänker. Det är många som är lite apatiska idag. De kanske hamnar och fastnar i datastolen. Och det är inte något negativt med det. Man kan ju ha positiva saker som man upplever där i sin datastol med vänner och sånt som man har. På internet, till exempel på internet då, va? Så jag undrar ju hur ni får era 24 timmar att räcka till. För det är ju så att vi hittar ju på massa måsten. Och de här måstena är ju liksom ingenting som vi måste göra. Utan vi hittar ju på de här måstena i våra huvuden. Så återigen är de här tankarna som då pendlar fram och tillbaks och tar mycket energi från oss. Nu är det ju så att jag ska följa med igen. Det är ju lördag och då blir det ofta så att jag får följa med som sällskap. På lite veckohandling och så vidare. Jag försöker ju sköta lite sånt där. Jag är i Norduppland med min son. Men jag följer gärna med som sällskap på en liten trip så man kommer ut lite. Och slipper tänka på värk, ryggbesvär och så vidare. Så du själv kanske har någonting du kan distrahera din hjärna med idag. Du kan fokusera på någonting. Det kan ju vara ett hemarbete. Du kanske syr. Du kopplar av med en meditation, en healing. Du kanske går till kyrkan, du ber. Du träffar nära och kära, du umgås med din familj. Men ta vara på dig så gott du bara kan denna lördag. Som är väldigt vacker med en blå fin himmel. Och de otroligt vackra färgerna som vi har i Sverige på hösten. Så ha en fortsatt trevlig dag och skriv gärna fördelar med saker i ditt liv, fördelar med hur du kan reglera och säga nej till saker som du tror är måsten. För de här måstena är någonting som vi skapar i våra hjärnor. Skriv gärna i kommentarsfältet någonting hur du gör och hur din dag och ditt dygn räcker till för dig. Kram kram på er alla där ute. Hej då från Bibish.